som heter Camillas bubbel. Och jag har jobbat med eleverna i två språk. Undervisningsspråken, alltså svenska och engelska. De har svenska som andra språk. De flesta kommer alltså från, eller alla i min klass kommer från ett annat veckobrev till föräldrarna. Allt som jag använder på lektionerna som jag har skapat själv eller filmer som jag har tagit hem lägger jag in här så eleverna kan gå hem och fortsätta lektionen hemma. Repetera, titta igen på bilderna, läsa igen. Jag kan ge läxa på den här sidan. Jag kan ge information till föräldrarna. Eleverna får se sig själva. Det är bara att utveckla vidare. När jag nu har börjat med den här sidan så kan jag gå vidare. När de blir lite äldre, kanske redan nästa år, så kan de få ett eget lösenord så att de kan börja gå in på sidan själv med jobb. Då kommer jag kunna se vem som har gjort vad och så vidare. Föräldrarna kan få gå in själva och skriva in meddelanden. Jag har använt mycket bilder. Bildspråket har fått talat. På slutet i Wikisen så har jag tips för eleverna där de kan träna på svenska, engelska och matematik, olika program. Kunskapsstjärnan, du känner säkert till den, men jag klickar fram den i alla fall. Har de då länkat till sig, då kan de bara gå hem på den här gå in på den här sidan hemma och länka in sig här. Och jobba på. Jag gick kurs hos Sandra i höstas och lärde mig det här med Wikisar och annat också. Men jag fastnade lite grann för Wikisar att jobba med i mina klasser i NO. Dels för att våra klasser ingår i ett 1-1-projekt så att de har varsin dator och då vill man ju komma igång med det där med att använda datorerna. Så då tyckte jag att det här var ett bra sätt. De hade haft datorerna ganska kort tid när jag började med min första Wikis. Jag kunde ingenting och de kunde ingenting heller så att jag satt och pysslade lite hemma innan jag kastade mig ut i det här. Men elever, de är duktiga på. De har bra fantasi och vi lärde oss det här programproblemet att få in hur man gör för att lägga in bilder och allting, men vi hjälpte så. Och de kom på vissa saker och jag kom på annat och så spreds det där i klassrummet. Men annars så var det ju som ett vanligt grupparbete, men fördelen var att alla blev väldigt engagerade och kunde jobba i på sin dator med uppgiften och löste olika tekniska problem kan man säga. Och hela tiden jobbar de fram det tillsammans på ett annat sätt än ett vanligt grupparbete där de sitter och jobbar i sina böcker eller någon gör allt och de andra sitter och tittar på. Här blir det verkligen tydligt att alla blir engagerade och tycker att det är ganska roligt för att det är tekniskt roligt också. Och då blir de matematiskt lite mer. Jag heter Sandra Wisting, jag är lärare i år 4, Myrkoskolan i Nacka. Det är en ganska stor skola som ligger ute i Orminge, lite längre österut härifrån. Jag jobbar på laboratorium. Det är ju två väldigt vackra ord som betyder någonting väldigt fint också. Att det är lättare att jobba tillsammans och att skapa kunskap tillsammans i en wiki, upplever jag, än att varje elev var en för sig sitter och skriver i varsin egen liten skrivning. Jag gjorde en startsida. Det var en kort beskrivning av arbetsområdet, vad vi gör. Framförallt för föräldrar. Och sen så satte jag in målen från kursplanen, varför vi gör detta. Och hänvisade till Skolverket ifall man vill läsa vidare. Och sen så skapade jag elevsidor. Vi jobbade i grupp här. Så här har de direkt länkat till sina undersidor. Bara klicka in. Kameror i locket på sina laptops så att de har fotograferat sina labbar och lagt in efteråt. För jag tycker det är bäst, det är möjligheten att ge kommentarer, inte i sidan och inte på en annan flik, men nedanför. Det är lättillgängligt och alla som har redigeringsmöjligheter kan gå in och skriva här. Här har Pelle Falk gått in, han som pratade om Twitter och bloggar här inne förut. Hittade deras hundmobil här och tittade sådana här. Publika wiki-portaler kontra skolportalen till exempel. Förstår jag rätt då? Så numera jobbar jag i skolportalen. Just för att det är lösenordsskyddat och i säkra händer så att säga. Så jag har valt att gå den vägen numera. Samtidigt som det är lite tråkigt också. För att ännu så är inte våra föräldrar inne i skolportalen. Det kommer i höst.
Så man begränsar ju den här med insynen och delaktigheten som jag pratade om från början. Men den kommer gilla ju insynen och öppenheten faktiskt. Och det här är absolut inga känsliga saker. Det har ingenting med jättemycket bra verktyg. Men det krävs en del av lärarna för att kunna sätta sig in i det också och hitta de här sakerna. Alla har inte den tiden. Genom skolportalen så serveras allting det här. Man har det på samma ställe. Har du vår skolportal som startsida till exempel, då loggas in automatiskt när du loggar på i Nackas nätverk. Och då har du alla de lärresurser som vi har och kommunlicens på finns där. Det finns inbyggt wiki och bloggar och hela det. Så det är en paketlösning.